Ska vi starta med då? Ja, starta upp. Vi går över till... Ja, vi kan gå över till SRS också. Kanalada. Ja, okej. I-14, komstcheck. Check. Check. Johan 11, då kan ni bara anmäla när ni är klar för taxis. Gruppen Viktor Röd 5 anmäler redo för taxi. Johan Röd är det, va? Ja, vi skulle ju heta Viktor Röd, sa han ju. Aha. Två är redo. Tre är redo. Fyra är klar. Gruppen Viktor Röd 5 är taxad ut mot bana 04. J14 är nu lite förvirrad. Har vi något annat namn än J11 på gruppen? Jag tycker det var lite oklart. Vi håller fast. Kopp. J14 är klar. J15 klar. Och Johan 24 från 3, verkligheten kom emellan lite här, jag måste stanna på taxibanan innan jag ställer upp. Ja, du anmäler redo sen när du kommer. Japp. Om ni vill så kan ni ställa in Akan jakt så länge. Ja, 24-3, tack så. Ja, vi gör som förut då, så ni kommer att samla på oss då. Jajamän. Två är du klar? Två är redo. Båda. Släpper om 3, 2, 1 nu. Tre, släpper om 3, 2, 1 nu.
och släck. J14 är i position. J15 är på position. Ja, bra, då varmar vi upp. Då tar jag zon 2 och 3, 2, 1. Ta gruppen Viktor Röd 5, kanal 2, skifta. Jag har 15 närmare sig. Du ska nu ligga på kanal 1. Tack. Johan 15, anmäla sig. Får jag ställa en vapenfråga? Absolut. Om jag nu har inställt på Akan Jakt och så trycker jag på den här liksom, IR-missil-inställningen, så måste jag då vrida vredet för att komma tillbaka till Akan-kanonen? Nej, det behöver vi inte göra. Då kan du strida med robotarna direkt. Så det bästa är att ligga i Akan Jakt. Använda fast select-knappen när du behöver roboten. Men om man går tillbaka till Akan, då behöver man vrida vredet. Nej, du trycker bara på den här fast-select-knappen en gång till så går du tillbaks. Ja. Jag vill minnas att det är på det sättet i alla fall.
ligger du på höger eller vänster sida? Ja, då ligger du vänster eller höger? Jag ligger på din vänster sida. Okej, nu när jag kommer fram till B2 här då, så gör vi 1-2, gör en höger 360 här och du fortsätter B2-B3. Uppfattat. Ja, vi lägger, vi kan gå ner då till ungefär 100 meters höjd. Släpper jag väg 2 in i spärrbanan. 2. Så här, jag har radarlåsning från 180 grader. Någon av er som har något liknande? Ja, jag har också varning därifrån. 3 har ingen varning. Lid 2, ska jag gå till hållet eller vända runt? Nej, vi avvaktar tills vi har visuellt. Har du din radar på? Så fall kanske det var du som... Ja, det har jag. Då var det nog du. Ska jag stänga av? Beta i. Nej, det spelar ingen roll. Jag tror vi inte märker att den...
aning om de kommer norrifrån eller sydifrån eller västast? Jag kommer inte från land i alla fall. Jag uppfattar att han skulle komma västerifrån i och med att han sa att vi ska svänga så, men vi får se. I alla fall om den bilden han visade var på det. Ja. Men det kan man se. Efter B6 var B2. Eller? Korrekt.
här nu. Han låsning 270 grader ungefär. Trean har samma. Okej, ja. Jag har ingen än så länge. Och nu kommer. Men det ligger kvar till vi ser något i söder. Ja. Jag har tre kontakter klockan 8 ungefär. Alltså 250 grader, 260 grader. Svänger vänster. Ja, det är uppfattat. Här är det fri eldgivning. Absolut, vi går på så fort vi har något. Jag har inte visuellt på dem här. Ja, eventuellt visuellt också. Jag ser fyra. Ja. Ja, nu. Nu går jag på dem helt själv, har det varit så smart. Nej, men jag kommer efter också. Vi går på allihop. Kallar du också med? Jag går in och attackerar. Okej, jag går in och så. Låsning, jag har en MiG 23 som svänger in på min sexa här snart. Slash 1. Snyggt. Snyggt. Miss på min robot.
Splash 1. Också. Splash. Hur många robotar har vi? 4. Jag har bara 2 kvar. Är det kvar någon? Ser vi någon? Det ligger en högt här. Jag kunde inte följa med för han har ingen energi. Men han ligger någonstans mot solen till. Ja, det var någon. Var det någon som fick träff där? 3, jag fick träff. Snyggt. Har vi någon kvar nu då? Jag har smält 2. Ja, jag har skadeskjutit en bara med åkan. Jag vet inte om han är ner. Nu ska du få ett meddelande när alla var nedskjutna. Ja. Jag tror jag ser dig och går med dig. Ett, vad har du för fart? 800, ska jag sänka lite? Nej, bara jag vet så jag inte blåser förbi det, men det är ingen risk som. Trean ser jag. Jag har passerat B1 så jag har blivit L1. Jag borde kunna gena va? Jag behöver inte passera B1. Det borde inte vara några problem med.
skiftar kanal 11. Ja, gruppen Johan 11 kommer in över plats och gör ett vänstervarv för landning 04. Elva från riktig röd 5 då, vilken höjd har ni? Ja, vi ligger just nu på 800. Okej, vi har 600, vi passerar strax plats. Kontakt med området, ja. Ja, men också kontakt. Elva från 14 ligger precis på din högra sida. Var upp. 24 från 3, så har du bryta vänstervarv eller? Jajamän. Då går vi över i långflank höger. Tack. Jag bryter upp till två rotar på medvinden här. Jakob. Johan 15 lämnar banan. Banan är fri. Och roten Johan 24, ställ ut. Nu. Och nappa roten Johan 24, vänsterbas 04 för landet.
2 är du landningsklar? Ligger på den höga, redo. Roten Johan 24-8 km final. Roten 57 stället. Ser Gallo, du behöver lite reparation eller? Tycker du? Jag tycker det känns helt okej. Ja. Nej jo, det blir lite för hårt. Eller för, det kommer lite för sakta kanske. Så det blir hårt. Nej men, så jag kan gå. Ja, funkar det att reparera på den här sågen? Ska vi ta ett test? Det brukar ni på Discord bland. Ja, så här kan man ju gå in på Discord när vi har satt oss, så att säga. För att rearma. Ja, precis. Vi ser att alla skulle reparera lite och se om det funkar, annars man tar en ny kära. Ja, jag kan reparera. Okej, okay, bra. Vad behöver man göra med systemet? Du har tanken kvar va? Den behöver du kasta när du rearmar nu. För att annars får du inte fullt bränsle. Jag väntar. Men du är nav breds. Du behöver inte göra någon aligna. Nej, det behöver inte. Det var ju roligt. Ja, det var det. Det gick ganska bra också. Ni tog 2 var och jag fick ingen. Jag var ju först. Ja, jag sköt 2 robotar, men de missade båda. Sen fick jag in en liten träff med Akan på en, men han dog inte av det. Jag tycker det var lite pirrigt när man skulle identifiera planen så att man inte träffade din plan. Men ja, det gick ju bra. Det är ganska stinkt. Det klipper lite ditt ljud där. Ja, det gör jag. Mitt. Ja. Fan det? Svårt att säga. Hallå? Hallå? Ja. Ja, vi behöver väl inte ändra så mycket, eller? Det gick väl rätt bra det där, eller? Ja, det tycker jag. Jag hade... Ja, det... Jag har ganska svårt att se inkommande plan, alltså... Rent visuellt. Jag litar mer på er. Ja, okej. Förlåt, hör ni mig nu? Ja, nu hör vi dig. Bra.
Det var ju lite svårt att se dem från början också. Ja, jag såg dem inte heller direkt. Det var Martin som såg dem först. Request refueling. Jag vet inte, jag tycker... Request rearming. Copy. Ja, det är något skumt med ditt ljud, för det, du försvann igen. Hör ni mig? Ja, ah. Vi har. Ja, men jag hör i. Okej, okay. Ja, det är något i din mic som klipper lite grann då. Ja, det har aldrig... Kör du med push to talk? Nej, inte nu. Okej. Okay. Kör jag något. Nu ska jag se, fick du någon reparation eller hur gick det? Ja, jag är färdigreppad. Du är färdig. Du ska ha en tank också. Eller du har inte fått vapen än? Jag har inte fått vapen än. Nej, just det. Martin, fick du fullt bränsle med extra tank och allting eller? Ja, jag ska... Hör ni mig nu förresten? Ja, nu hör vi det. Ja, jag trodde var att den hade... vet, den här automatiska... limitern där hade liksom ändrat sig. Jag ska hänga på en tank nu tror jag. Du måste kasta din tank. Ja, jag trodde jag gjorde det. Men nu hänger den där igen. Det var konstigt. Ja. Vi ser. Remove payload. Enklast är ju bara nödfällaren i cockpiten. Funkar det? Ja, ja. Så... Landar den inte på marken här då? Nej, den försvinner bara. Exploderar? Ja. Nej. Det är för att, det där är lite dumt för att den fyller ju inte upp extra tanken om den är tom när man kommer in och begär stoppa. Nej, just det. Så då går man ut med bara 100% och det är ju lite dumt när vi ska in i luftstrid för då går det ju åt lite. Ja. Då ska vi se. Just det, har ni några liksom rutiner för det här med lampor och sånt där, eller kör ni bara... Du tänker vi, ja, vilka alltså vi brukar typ... tända? Ja, har ni några sådana? Nej, det har vi egentligen inte. Okej. Okay. Jesus. Jag vill köpa 2 Piggelin, tack. Refueling complete. Jag ska se på min tank här. Jag fick ingen tank. Jag ska se, prova en gång till då. Ja. Nu så. Ja, skönt. Bra. Ja, nu är redo tror jag. Gubben, Johan 57, motorstart. Ja, jag är också redo. Ja. Ska vi lämna Discord igen då? Det kan vi göra. Okej. Okay. Gruppen Johan 11, taxar till bana 04. 2 3. Fyra. Gruppen Johan 57 anmälan. 2 3 4 Anappa, gruppen Johan 57, taxa för start av sig. Något laggigt där. Ja. Var det min kära som laggade? Ja. Ja, gruppen Johan 11 ställde upp 04. Och just som man övernade systemet i LS nu innan startade. Ja.
2 på plats på banan. 3 på plats på banan. Ja, då var det. Och nappa gruppen Johan 57 ställer upp något där. Fyra, anmäl redo. Johan 11, skifta kanalen. 3 här inne. Ska vi gå ut via B7 den här gången? Det stämmer. Glömde ju. Tyckte väldigt roligt. Trean glömde hjulet så halkade efter lite grann. Trean, dina ställe innan nu i alla fall. Det ser bra ut. Tack, tack. Närmar oss B2 och när jag kommer fram till B2 så gör jag en vänster 360 den här gången, så tar trean och går in i spelbanan.
så är. Där då släpper vi trean. Trean går mot B3. Där då släpper jag tvåan. Ja, tvåan går mot B3.
på en sån maggot. Alla radarvarning från 300 grader. Samma. Fråga intercept. Ja, jag har inte visuellt så jag ser dem inte än. Negativ. Jo, nu har de. De ligger på 270 grader. Den svänger höger. Ja, då antar vi. 3. Ligger på ungefär samma höjd som förra gången. 4 stycken i en rad. Jag svänger lite höger och gör sedan en vänstersväng in. Jag följer. Kontakt. 28. Är det här all aspect missiler förresten, eller vad är det? Vad betyder all aspect? Att man kan skjuta framifrån. Bara de inre du har, Robot 74, de är bättre på det här. 24 kan du inte. Okej. Jag vet inte, jag väljer det, så ja. Last one.
Hur många har vi kvar? Jag har med två. Jag har skjutit en, så en kvar. Jag har tagit någon. Ja, då borde det vara rent. Trean, hade du tagit en också? Nej, jag har inte tagit någon. Jag ser ingen mer. Nej, inte här då. Jag ser ingenting på radarn. Det ser rent ut. Ja, vi får cirkla lite tills vi får något meddelande. Meter. Ja, jag ser också. Jag ligger bakom dig. Han verkar gå fort. Börjar närma mig nu. Tre, är det du som ligger närmare land eller? Det kan stämma. Ja, det känns inte så rätt för dig så. Ta honom där. Tror jag får ett skottläge här, ska jag ta det? Ja, få ut om du kan. Ja, han kom emot mig igen. Snyggt. Bash. Perfekt. Det var ett jävligt korkat skott, för du flög in precis framför roboten. Det hade lite tur där. Ja, men jag borde inte ha skjutit, så kan man säga. Men då borde det vara rent.
får titta på tech-ljusen och se hur nära du har att jag skett ner race. Ja, det ska bli kul att se faktiskt. Jag misstänkte det eftersom att jag mötte honom så pass nära. Jag såg ju nästan hans syrgasmask. Ja, men han steg ju och jag steg upp efter honom. Och tog skottet ungefär när du vände runt. Så du korsade liksom precis framför mig när jag sköt. Aha. Och jag såg dig när jag sköt ändå. Därför jag blev korkad. Ja, det kunde gått illa då, men det gjorde du inte det. Ska vi få mer upp innan landning eller kör vi bara en? Nej, vi kan formera upp så kan samla på den som ligger först. Det spelar ingen roll, jag vet inte vem det är just. Jag har 25 km till B7. Ja, det är nog du som ligger först och först. Trean ligger bakom tvåan. Jag flyger till B7 och lägger mig i vänster hörn där. Kom inte ni in i fattningen Anders? Nej, men vi har ju vis på dig så att vid B7 så kan du bara gå mot L1. Copy. Jag saktar ner lite till 650 eller något sånt. Ja, du kommer nog här och glider i fattningen. Jag accelererar igen då. Ja, nu ser jag er. Jag var ju nära. Vem är det som ligger precis till höger om mig här? Ja, det är ett annat som gör det. Perfekt. Då lägger jag mig på höger sidan dig. Vi kan skifta kanal Adam. 2 3. Ja, vi har ju basen till höger där så jag gör ett vänster varv här utöver havet och sen går in mot 04 där.
Vad går Bima 57 anmäla? 2 3 4 Rulla på. Öppna med gruppen Johan 11 på final, bana 04 namn. Johan 11, Johan 57 uppfattar att vi ligger 20 km nordväst fältet. Anmäl någon i fall. Har du uppfattat Johan 11? Vi har 57 smash on, antikoller ljus på. Kollidera för att man knäpper på den. Måste jag förstå syftet med den. Bima 57, vi fortsätter svängen här, går sen ut på kurs, därefter byter vi till långflank höger. Oskar 2. Avsikten är att bryta över plats i hög fart mot den vänster medvind. Plats åt 3-3. Gruppen lämnar banan. Banan är fri. Ja, 57, tack. 3 på plats. Gruppen gör 57, långflank höger. Vi ökar farten. One up, gruppen Johan 57 kommer på plats, låg höjd, bryter vänster medvind, bana 04. Vad snyggt, han bröt. Va? Var det någon som gick sönder där borta? Oh, det var det. Bröt de ihop? Eller var det en som... Nej, jag ser inte. Alltså de andra tre låg framför, så han måste ha svängt för snabbt och brutit sönder vingen helt enkelt. Men så fort flög. Ja, det måste han ha gjort.
Eller råkar trycka på self-destruct-knappen. Jag vet inte, det var ju Nino som gjorde det. Ja, ja, det ser man. Ja, ja, vi kan väl hoppa upp i ordensvalen. De är där uppe. Ja, okej. Ja. Hallå då. Hallå. Hallå. Det var kul det där var, hörni. Ja. Det var lite festligt. Jag kom på att det var väl ingen som tog någon reservkärra och flög med. För jag glömde säga det. De var bara utställda, så man sätter sig i en reservkärra och så tar man sin egen igen sen. Mm. För de har inget namnsystem och sånt, reservkärrorna. Det är ju bara ett sätt att få tillbaka sin egen maskin, så att säga. Väljer någon annan reservkärra och så hoppar man tillbaka till sin egen. Uno gjorde så och han spånade in en meter framför nosen på mig. Det var precis. Ja, det var. Vi bevittnade precis ett haveri här framför ögonen på oss vid landning. Alltså. Jaha. Det var någon som bröt sönder sin maskin när de bröt över banan. Såg det ut som. Jaha, tappar vingarna i själva utbrytningen. Ja. Men Scanfox är ju ute och... Men det var länge sedan han höll med husbil. Han gjorde ju det hela tiden ett tag. Han har skruvat om lite grann på inställningarna på sitt höjdroder. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, Jakob, gick det bra första gången var med och flög här? Ja, men det gick riktigt bra, så det var riktigt kul också. Ja, kul. Mest nervöst var jag inför formationsflygningen där i början, måste jag erkänna. Ja, det var svårast. Ja, det här andra tog längre tid än jag hade räknat med faktiskt. Mm. Det tog en jävla tid för oss med det skada vi försökte reparera först. Och ytterligare en källa vi försökte reparera. Till slut så valde vi nya flygplan istället. Det tog okay. Hela tid. Det tog lång tid för oss i skiftet här. Just det. Det är en grupp kvar. Ja, det är Olle. Olle. Nej, Olle. Det var vi. Nej, det var ni, ja. Ja. Ja, just det. Det är Johan där. Johan. Ja. Ja, vad fan. Sen det, hur mycket man än håller på att kontrollera sina missioner, så det blir alltid någon sån där liten fånighet. Ja, det är ju... Lägga in det namnsystemet. Så jäkla lätt hänt att man inte hinner. Och det gäller att hitta folk att flyga med också. Så där. Ja, exakt. Det blir så... Det är ju så bra. Ja, tid. Men fanns det en B7a i Olle-maskinerna eller? Ja. Ja. Ja, alltså det löste sig på så sätt ju. Ja, men det gjorde det. Ja, vad tur vi såg det. För annars hade man kanske... Ja, det var tur. Ja, exakt. Annars hade ni fortfarande legat i spärrbanan. Ja, ja. Det började att rilla ner när bränslet har slut. Ja, precis. Och där... Nu ska vi se, nu borde de vara hemma i alla fall. Ja, de ska ställa upp på linjen och... Fota. Ja, det... Jag ska se om de ens kan parkera på linjen rätt. Alltså, det här ser ut som skit alltså. Mm. Där vi måste lära alla hur man vet att
noshjulet står på linjen alltså. Ja, precis. Jag brukar ha det där lilla röda handtaget. Att det ligger precis framför luftintaget och så linjen. Då står noshjulet på linjen. På linjen. Ja, just det. Ja, det är röda handtaget sen. Och då menar du att jag ska vara i linje med... Ja, jag ska... Ja, precis. Då ser man det så. Jag ska... Det funkar bara om huvuden är stängd, ser jag. Ja, precis. Men du taxar ju inte med... Nej. Jag ska se, jag ska ta och lägga den bilden i screenshot som bilder här, får vi se. Så. Där, ja. Aha. Då har lagt står det, till... I princip så står mitt noshjul nu på den där svarta linjen. Ungefär. Mm. Är det så där? Ja, just det. Ja, exakt. Ja, det är från den där gubben står där, ja. Det där är utgångsläget när man tar flygplanet. När det spånar in själv, då ställer det sig så där. Ja, så är det kanske. Ja. Men då har du noshjulet på den linjen vid handtaget. Ja, ja, det är riktigt. Det är riktigt. Mm. Så noshjulet är precis under det röda där ungefär, eller? Ja, just det. Du sitter på det. Ja, precis. Ja. Jaha, är vi alla samma? Nej, inte riktigt i alla fall. För annars så... Där kommer de. Annars är linjen ut så här att man laddar upp nu. Då blir den krokig, va? Det kan man inte... Det kan vi inte acceptera i längden. Nej, inte nu efter två år. Så många timmar. Vi kommer långt när vi ska parkera rätt också. Ska vi ta lite snabb igenom? Det tog lite längre tid än vad jag hade tänkt faktiskt här. Men om vi börjar med våran grupp, Viktor 11 där nere, så fick vi ett skadat flygplan i första striden där, men som lyckades ta sig hem och landa. Och sen blev vi en nedskjuten, det var jag själv i andra. Jag sköt på ingen som har en techview eller? Inget att titta på kanske. Aj. Jag har, men... Och jag har också, men... Ja, annars var det väl inte... Jag vet inte, i min grupp där. Om ni har något mera individuella där. Ja, det var intressant att segelflyga med en Viggen, måste jag säga. Ja. Ja, det var snyggt gjort när du tog det hem där. Det var riktigt bra. Ja, segelflygare, vet du, man kan sånt där. Ja, det. Nej, men det jag tyckte det kändes ganska verkligt. Det enda som är viktigt att den som upptäcker talar om i vilken ände av banan som är det sista. Ja, just det. Så fick jag fråga, var är du någonstans? Jag borde ju veta var det numret var någonstans, men det är rätt bra. Sen lyckades vi komma allihopa till samma plats och få ner allihopa. Riktigt. Vad är det med det andra? Vilken var det? Sen var det Viktor 24 då? Ja, vi gick iväg och formerade oss där och i första kakan där så tog trean och fyran och bekämpade båda, eller alla fyra. Ja. Det var en som smet för er här. Ja. Ja, det var det. Honom missade vi. Jaha. Ja, då bekämpar vi tre då. Ni fick aldrig det där meddelandet då, eller? Nej, det fick vi faktiskt inte. Det fick vi i andra omgången. Och tog just det. Nu ser jag. Då har jag det på skärmen här just nu. Nu ser jag, här är andra omgången. Då ligger ni ute i spärrbanan här. Kan du ta första en gång bara? Får vi se vad som händer där. Här ligger ni i banan. Och ja. Där är ju... Det Jepsi ser det ut som han har fått syn på det hela. Och Elias går ut där. Och där blir det full catfight. Men där är det en som det är kanske. Någon som smet. Han fick för sig att
Han gick in här borta och landade på Krymsk, såg det ut som. Och sen gick ni ut igen. Yes. Här. Och hamnade ju fint i spärrbanan där. Ja, det var snyggt. Ska vi se vem... Det är nog FCN, tror jag. Nej, men det var Lia som var där. Nej, det var ni som gick. Det var tre som gick på där i princip. Då är det full fart. Ta lite långsammare. Du blir så jävla snabbt. Hann du inte med? Nej, nästan, det här känns ju. Hängde du med själv? Nej, självklart inte. Det gick för fort det här också. Ja, det är lite peridalbana. Ja, alla nedkämpade i alla fall. Precis. Ja. De börjar ju svänga på där. Där börjar de svänga, ja. Just det. Vad är taktiken här? Ska man egentligen hålla ihop sig eller vad ska man göra? Alltså, det här gäller ju att välja mål. Men... Det var lite därför jag gick ut. Jag ville inte hamna i fur balance. Jag ville få lite aspekt också, inte gå rakt, alltså möte. Vi kom in lite på sidan liksom. Ja, det är någon som faktiskt fick en efter sig här. Jepsi hade en som hängde på. Alltså, jag vet inte hur ni andra körde, men jag körde ju med de här röda och blåa avstängt. Ja, nu gjorde vi också. Ja, precis. För att det är ju svårt att avgöra vem som är vän och fiende. Ja, men där fick ni ut allihop. Ja. Ja. Och gick det ut någon sån här meddelande där? Jajamän. Ja, kul. Ja, ni fick ljud. Eller, ja. Ja. Den onde, den gode, den fule. Ja, vi blev frälsta med Ennio Morricone. Ja, just det. Det här är våran. Ja, det är våran. Det är en grupp här som ligger och höll på här. De kommer ganska långt bort här. Släpper den. Där kommer de. Ser vem de kommer som... ganska nära innan man ser dem rent fysiskt. Ja. Jag ser här. Vem ser då? Det var jag som såg dem och sa till att han efter mig skulle svänga samma kurs. Alltså. Sen blev det veva av. Vem? Det var en hel del robot där som missade också. Jag kollar om det var som sköt på Siv. Det var den du och jag sköt på Runo på slutet. Ja, vi sköt på samma. Ja, den... ja exakt. Efter... Ja, det gäller att ta det säkra för det osäkra. Eller? Sen for vi iväg igen. Jag gick ut igen. Så kommer resten av inget. Det här fick ni syn på. Allihop, ja. Ja, här som jag blir nedskjuten sen. Ganska fort. Just det. Ja, för du sa du hade inte fart. Jag sa jag går innanför dig, va? Så gick jag innanför dig och så sköt jag ner honom med åkan sen. Mm. Snyggt. Så vad hade vi? Var den sista gruppen där då? Var det Falcon och kompani eller? Ja. Var sticker den också eller? Ja. Då ska jag kika på den också här. Vart den? Omkom första svängen faktiskt. Aha, här går den. Jag tar en maskin här och tittar. Då ska vi se. Då, där kommer ni ut i er spärrbana. Och där kommer er fiende. Ja, kör lite långsammare. Funkar det här? Här snabbt. Kommer det ut allihopa. Där släpper de sina... Ja, just det. Släpper lasten där, ja. Så är det full fight. Där Mats, får du någon efter det där? Ja, fast det första klarar jag. Den klarar, ja just det. Ja, han missade det, ja. Får han någon annan efter sig nu? Ja, just det. Där var det färdigt. Ja, det är färdigt, ja. Och så gick vi hem. Så vet ni.
Snyggt. Ja, Falcon fick syn på honom tidigt. Det blev också mitt fall. Vi skickade ut, jag vet inte vad jag sa först, Mats och Jakob först, tror jag det, mot målet. Tänkte spara lite bränsle under tiden. De får ta smällen helt enkelt, tänkte ni. Ja, fast de gjorde det bra. Där, där tar jag då. Det var här du började skrika åt mig och bryta. Ja, jag tror hon är en makan här, tror jag. Någonstans. Mm. Han försvann där. Han är i Mike Brother. Och det var ju här någonstans vi började inse att vi bara var tre också. Mm. Jaha, ja, precis. Just det. Det gäller att ha koll på alla. Din grupp då? Har du visat den? Ja, vi... det har jag inte gjort, men vi... Vart ni tre eller fyra? Tre. Ja, vi var tre. Mm. Det gick ju bra det också. Men jag tänkte fråga, är det bäst att gå upp på linje innan man anfaller eller ska man bara flyga mot målet så snabbt som möjligt? Ja, alltså det är ju snabba lägen, va? Och sådana här flygplan skulle ju flyga ganska fort om de kom och var på väg in. Så det är inte mycket att vända på, utan när man ser dem så flyga mot och försöka att hålla sig i planet, att svänga in, att ta lite parallellavstånd. För så fort man tar upp, om de flyger riktigt lågt, så tappar man. Uppifrån och ner alltså. Och sen försöka gå två åt gången, va. Flera av de här Tacrio visar ju hur fint två stycken går samtidigt ut och så kommer de andra sen, så att säga. Men det klassiska som från dogfight-stilen från 29-tiden, så att säga, att wingman ligger på vingen och skyddar, det går inte med 35 eller med vingen, utan det gäller bara att svänga och se upp. Vi hade en sån smet här. Ja, har ni koll på den? Ja, vi letar ju, för vi sa fast vi har bara skjutit ner tre. Ja, just. Så han drog ju på där, så vi fick ju dra efter. Men vi fick tag på den i alla fall. Ja, vi fick ta. Och den här är lite kul, det här skottet här nu. Ska vi se här. För jag jagade honom där och han vände runt och så möttes vi. Jag såg hans... Och där kom skottet. Och där sa du, Margot, att fasen, det var inte så bra att jag sköt där egentligen. För att jag låg ju i vägen här nästan. Här kommer jag ju passera precis snabbt. Där går skottet, ja. Yes. Ja, men det är så... jättelyckat. Men det gick ju bra. Var det, någon som lyckades, ja. Var det någon som lyckades få träff med IR framifrån? Nej. Nej. Jag försökte, men det gick inte. Mm. Nej. Vi har gjort en split också idag. Över banan. En split?